Kameran går, första tagningen. Gör den det? Mysmys som Julia säger, men det är julmys här hemma hos fröken Stenlund. Yeah. Och hon gör en gris. Yeah. En gris. Med ett äpple i munnen, det är knappt så jag tror att det är sant. Yeah. Med revben och rumpa. Det här snackar vi om. Här har vi henne. Mysigt. Kolla. Det är mäktigt. Kolla. Vad är det där som vi undrar om? Det kommer läggas ut nu detta. Alltså. Bäckaren, bara så du vet. Du säljer in dig. Nu har du chansen. Jag säljer in det här och säger att de inte är färdiga. Okay. Ja, de är inte färdiga. Vi återkommer. Jonas. Alltså det här är julkvalitet. Det här är kvalitet. Det är kvalitet av den finaste sort. Tänk kvalitet, tänk gris, grisgodis. Okay. Hej Julia. Äter du skumtomta? Ja. Hej. Ja, verkligen.